Välkommen tillbaka hit till oss. Vi ska prata om Syrien nu. FN uppskattar att 60 000 människor dödats sedan upproret i Syrien startade. Lidandet är enormt och över en halv miljon människor har flytt till grannländerna. Många flyktingar kommer ju också hit till Sverige. FN har haft svårt att agera. Det är främst Ryssland och Kina som stretar emot och inte velat samarbeta. Men imorgon så träffas representanter för USA och Ryssland i Genève. Och det finns de som tror att Ryssland kanske är på väg att ändra ståndpunkt. Vi säger god morgon till utrikesminister Carl Bildt som vi har med oss ifrån Rosenbad. God morgon. Vad tror du om möjligheterna att få Ryssland att ändra riktning i Syrienfrågan? Jag skulle nog dessvärre inte vara överdrivet optimistisk inför det möte som ska äga rum imorgon. Men jag tycker det är bra att vi nu har fått igång en sån här, det kallas ju 3B-processen. För att förnamnet på de tre personerna, det leds ju av FN-medlaren Brahimi, är B i samtliga fall. Att vi har fått igång den dialogen. Jag tror dock ännu inte att de har kommit så långt. Att vi dessvärre kan se något genombrott. Jag tycker president Assads tal häromdagen försvårade också processen. Så att dessvärre finns det en risk att det här kommer att bli ännu värre innan det finns förutsättningar för en förbättring, vilket är tragiskt. Försvårade Assads tal situationen menar du? Ja, det gjorde det. För att, alltså, det indikerade ju att det fanns ju ingen öppning för den politiska process som vi strävar efter. Överhuvudtaget ingen öppning. Snarare så stängde han ju dörrar. Och jag tolkar ju det som att han försöker mobilisera det stöd som han fortfarande har kvar för att se hur länge han kan klara sig. Han kommer ju inte klara sig i evig tid. Men problemet är ju det att det finns ju ingen omedelbar lätt seger för oppositionen heller. Och det är det som gör att det finns en betydande risk för att tragedin kommer att fördjupas ytterligare. Varför har Ryssland inte velat enas med andra i FN om Syrien? Därför att de, och det gäller ju Kina i ännu högre utsträckning även om det är mindre aktör, de har ju den enligt vår mening felaktiga uppfattningen att det här är interna angelägenheter, man ska inte lägga sig i så mycket. Vi har ju den uppfattningen att det kan inte vara interna angelägenheter när 60 000 människor har dödats, utan då har världssamfundet en skyldighet att på ett eller annat sätt ingripa. Sen säger ju de att det här måste bli en mera utpräglad förhandlingsprocess baserad på Genève-dokumentet. Och det tycker väl vi också i och för sig. Men att då krävs det ju en förhandlingsvilja från Assad-regimens sida som är tydligare och där det finns en insikt om att eran Assad är över. Det är ingen tvekan om det. Den måste vara över. Inte minst efter det som nu har inträffat. Men det krävs ju också att oppositionen är beredd att i visst läge sätta sig i förhandlingsbordet. Nu var du inte särskilt optimistisk om att man ska lyckas få med sig Ryssland. Men vad blir konsekvenserna av det då? Nej, jag var inte särskilt optimistisk om det gäller det sammanträde som kommer att äga rum imorgon. Men jag är så tyvärr optimistisk, jag tror att det är felaktigt uttryckt dessvärre i det här sammanhanget. Men vi har i alla fall början till en process. Att Lakhdar Brahimi lyckats få igång den här processen mellan USA och Washington. Han har dessutom en dialog med Damaskus som inte har lett så mycket till än så mycket. Det är i alla fall någonting. Men jag fruktar att vi kommer att se en situation som blir ännu värre innan det finns tillräckligt mycket av insikt om att det här måste till en politisk lösning innan man fullständigt förstör hela landet, innan det drabbar regionen, innan flyktingströmmarna blir ännu mycket större och dödandet ännu mer omfattande. Mm. 60 000 döda hittills och du beskriver också att det här kommer bli ännu värre. Hur ser gränsen ut för dig när det gäller militärt ingripande från FN eller NATO? Ja, det förutsätter ju ett beslut av säkerhetsrådet. Det finns ju exempel om du går tillbaka där det har skett ingripande. I Kosovo-kriget blev det till slut cirka 10 000 döda. Men vi har haft till exempel ett inbördeskrig som pågick i Libanon i 15 år med flera hundratusen döda. Ett inbördeskrig som pågick i Algeriet med väl över 100 000 döda som pågick i ett decennium. Så att det är ju väldigt mycket beroende på kan säkerhetsrådet enas? Finns det en militär option som är rimlig som inte gör saken ännu mycket värre? I Libanon skedde ju militära interventioner från omvärlden men de misslyckades alla och fick dra sig ur. Och kriget blev ännu längre. Så att det måste ju övervägas mycket noggrant och det här ligger ju väldigt mycket i Obama-administrationens händer just nu men också i Rysslands givet säkerhetsrådet. Man tar ditt synsätt och Sveriges synsätt på det här när vi har då 60 000 dödade
och du säger att det kommer bli ännu värre eller att det riskerar att bli det. Vad står Sverige i den frågan när det gäller militära interventioner? Att det måste ske ett enande inom säkerhetsrådet. Militära interventioner som sker vid sidan av säkerhetsrådet kommer bara leda till en mer omfattande regional konflikt. För då blir det ju en konflikt inte bara inom Syrien utan då blir det en konflikt mellan externa makter. Då kan vi tala om ett stort krig i Mellanöstern med många flera döda och mycket mer omfattande tragedier. Alltså det finns ju en betydande risk för att det här började ju som fredliga demonstrationer. Högst rimliga sådana mot en synnerligen brutal regim. Sen möttes detta med mycket brutalt våld av detta regim. Det har nu blivit ett inbördeskrig i detta land. Det finns ju risk att detta blir ett krig mellan olika makter i ett Mellanöstern där vi har väldigt många andra problem. Så att det gäller också att undvika den risken. Det är därför FNs säkerhetsroll är så avgörande och vad som sker måste sanktioneras där. Vad tror du om den syriska presidenten Bashar al-Assads möjligheter att hålla stånd mot oppositionen? Han har ju hållit stånd i 2 år. Vilket är långt längre än vad jag tror de flesta av oss hade föreställt sig. Mest lojala säkerhetstrupper som är rätt omfattande är fortfarande lojala. Vi får rätt mycket nyhetsrapportering om avhopp av generaler och så vidare och soldater, men det är sällan från de nyckelförband som hans maktställning är beroende av. Han har stöd av den egna befolkningsgruppen. Han har nog en tolerans av ytterligare befolkningsgrupper som kanske är mer rädda för oppositionen för ögonblicket. När detta är sagt, han kommer inte kunna överleva detta. Förr eller senare kommer han att falla. Men i detta ligger också det jag säger att det kan dessvärre ta tid. Det är därför vi måste sätta in kraften för den politiska lösningen. Tack så mycket, Carl Bildt. Tack.